Välkommen in i Holde fyr, Bohusläns äldsta fyr som byggdes 1842 och den är alltså 182 år i år. Vi i föreningen Holde fyr startade våran förening 2010 bara därför att vi ville ha till stånd en renovering av fyren och kunna öppna fyren för att kunna visa den för allmänheten. Här nere i fyrens bottenplan här har vi ett litet museum där vi visar gamla bilder och gamla fyrlampor från tider som har flytt. Häng med upp till fyrens balkong. Ja, nu står vi uppe på fyrens balkong och vi är då 40 meter över havsytan. Fyren i sig är 20 meter från botten och upp. Och om vi tittar in i lanterninen här så ser vi den nya lampan som installerades förra året. Och den har en lysvidd på 23 sjömil ut mot havet, ut mot Skagerrak. Jag står här och spanar ut över havet. Här ute drunknade Evert Taubes bror en gång, 1907. Han var ute med två fyrbiträden för att hämta hem fiskredskap när de överraskades av en stor våg och båten slog runt och de drunknade alla tre och man hittade dem aldrig. Den 22 oktober 1943 hände det en väldigt tragisk olycka här på Holde. Det var ett kuriplan som gick mellan Aberdeen och Stockholm som blev beskjutet ute i Skagerrak av tyst jaktflyg och försökte nödlanda här på Holde borta i Marmorbassängen. Men tyvärr så lyckades inte det utan det gick i berget istället och 13 personer omkom. Men två stycken klarade sig faktiskt mirakulöst. Föreningen Holde fyr har skapat en minnesplats borta vid Marmorbassängen där flygplanet störtade. Där finns även lite info om flygplansolyckan. Vill man ha mer info så kan man få det i vårt fyrhus som ligger nedanför fyren. Balladen om briggen Bluebird är en ballad som skrevs av Evert Taube och den kom ut 1929. Det är faktiskt en sann historia bakom den här balladen, även om Evert han har dramatiserat hela historien. Men briggen, den hette egentligen inte Bluebird utan den hette Nymph. Och stormen var inte 1872 som Evert säger utan var 1871. Men det spelar ingen roll, för det är en väldigt fin ballad skriven av Evert Taube. Han fick Holde fyrs blänk fast han snöglopp och stänk. Han stod halvblind, han fick den i lo. Och i lä, där låg Smögen, hans hem, där hans mor just fått brevet ifrån Middlesbrough. Ja, här står jag framför fyrmästarbostaden på Holde. Den byggdes 1868. Och jag står här och väntar på Selma Müllers köttbullesmörgåsar. Jag får nog vänta länge då. För de serverades redan på 30-talet. Och de blev lite kändisar här på Holde, de här köttbullesmörgåsarna. Och receptet, det bestod av köttfärs ifrån ålkråga, alltså skarv. Och sen var det köttfärs ifrån ejder. Och sen gick hon ner i källaren och hämtade några konserverade måsägg. Och lite kryddor och ströbröd och det här stekte hon på. Och alla tyckte det här var jättegott. Och många ville ju ha receptet naturligtvis och det fick de. Men jag tror inte att de fixade detta när de kom hem.
Fyrmästarbostaden här på Hållö gick barnen i skola från 1850 och fram till 1900. Och man var ungefär 67 elever varje år. Om vi tittar på den här fyrmästarbostaden då, så var de lite speciellt byggda. Och de hade två ingångar. En där och en där. Varför hade de det? Jo, det berodde på vinden. Om det blåste från väster så gick de in ifrån öster och tvärtom. Det var ganska finurligt. Den här fyrvaktarbostaden som jag har bakom mig här, den är lite speciell faktiskt. Den har Carl Gunnar Taube och hans hustru Julia Sofia bott i en gång i tiden när huset stod ute på Klöskär utanför Ramstigslandet. Jag måste säga några ord om vår vackra natur här ute på Hållö. Vi har mycket geologi här ute. Vi har släta hällar, vi har jättegrytor. Vi har ett rikt växtliv här ute. För att inte tala om alla fina bad vi har här ute. Här borta ligger det välkända marmorbassängen med släta klippen ner mot havet och kristallklart vatten. Så välkomna ut och njut av härliga Hållö.